Hej, välkomna till! Vad är det för spel? Det är New Super Mario Bros. Wii Race! Och det är live och det är hype och vilka har vi här egentligen? Det ser ni på skärmen, vi vill inte säga något. Så är det faktiskt. Nu måste jag ta bort en sparfil här, men det får man ta för laget liksom. Det får man... Åh nej! Får man göra liksom, så är det ibland. Vänta, du har med dig en sparfil, va? Jag hade tre filer som var 100%are. What? Och det är olika filer också. Det är mer gånger om jag har kört igenom det. Nice. Ja, vi kör väl då. Vem räknar ni? Nerräkning. Ja, jag kan köra. Okej, så 3, 2, alltså nu testar vi bara. 3, 2, 1, nu blir det alltså, okej? Okay? Ja. 3, 2, 1, nu. Hoppas att vi hade lite technical difficulties innan. Ja, det hade vi. Jag tror det. Det var någon... Nej, det var någon innan i min stream som undrade om mitt game capture card som heter Live Game, eller vet du det? Aver Media Live Game Portable, och om det var bra, typ. Jag säger så här, jag rekommenderar inte det längre. Nej, det var lite strul, men... Gabbedin och min är precis synkade. Det är bra. Ja. Du får... Nej, men jag tänker, min är typ också synkad, för min är så här en halv sekund efter också. Ja, jo. På den, ni ser. Ja, så kan det vara. Eller det är bra capture card, men det finns många bättre i alla fall. Ja, Elgato! Det har du. Elgato, jag såg inte din video, så det får jag göra efteråt. Men, ja, vi har 15 tittare just nu, alltså. Ni läser inte chatten, XMH. För det är ingen som har skrivit något, eller jo, det är det förstås. Ölkarl har prediktat Vi Gabbe... har ju läst chatten för fan, va? Ja. Ölkarl har prediktat lite här. Gabbe kommer etta, skriver han. Tarik kommer tvåa och jag kommer trea. Ja, det är många som har skrivit det. Ja, ni kommer bli förvånade, tror jag. Men... Jag har gjort det. Jag har spelat spelet mest, så... Ja. Vänta, jag har gjort en speedrun på detta. Ja. Jag har typ glömt vilka... Skulle vi köra varandra banan nu? Ja, i varje värld, va? Alltså, vi kör hela värld 1, hela värld 5 och hela värld... Ja, bra. Då vet vi det. Okej, så det var inklusive så här split path. Ja. Inte dock när du måste ta en secret exit för att hitta banan. Nej. Typ värd 8 där. Det är så det funkar liksom. Nu kör vi så här. Det blir suveränt. Har du tagit checkpointen eller? Ja, nu. Jag fick den! Det är stabilt. Sa du där om värld 3 eller? Värld 3? Eller vi ska flyga, vi ska typ göra kanongrejer. Ja, jo, vi ska ju köra. Man får värld ta vilka kanoner man vill. Värld 3? Vi ska värld 3. Nej, vi ska inte till värld 3, man. Nej. Så vi kommer ju ta kanonen i ettan och femman. Ja. Det är fuck, ändå jag att, hatar att det här spelet on the motion for fuck's sake. Det är inte så jobbigt. Det är ganska jobbigt. Jag kommer hata det. Jag går till secreten här där det finns 3 stycken one-ups. Boys, vi har 17 tittare. Det där är ju det sjukt. Är det här det mest du någonsin haft? Jag har haft 24 en gång, tror jag. 24? Oh, jävlar. Det var det Mario Maker 2 då, eller? Ja, jag vet inte. Nej, det var när jag körde Luigi's... eller vad säger jag, New Super Luigi U. Tror jag. What? Ja. Nej, okay. Vänta, vad var det? Nej, Super Luigi Galaxy var det. Alltså när jag körde som Luigi där. Ja, okej. Men Ölkov skrev att om jag kommer etta så kommer han donera 20 spänn till streamen. Det är inte dåligt alltså. Då får vi inte låta han vinna för... Nej. Låt mig vinna så får ni 30% boys. jag klarar mig utan de 7 spännen du. Det är inte ens 7 spänn, det är mindre än det. Ja, jo, det gör det. Oh, men nej, jag suger. Okej, bra. Vad är ni ungefär nu då? Det är... Jag är värd 2. Ja, just det, jag kan ju se det faktiskt. Jag också är värd 2. Eller bara 2. Ja. Fast jag bara springer typ förbi allting. Ja, jag med. Det är så man spelar faktiskt. Om man är pro gamer. Det är så allt jag spelat det här spelet. Ja. Alltså jag tänkte ta en power-up först, men jag gör det inte alltså. Ja, det gör jag dock. Power-ups tar jag dock. Jag skiter i det alltså. Va? Nej, men... Alltså, propellen är ju bra. Ja, den är bra, men jag tappar den liksom. Ah. Det gjorde jag med. Ja, men nu klarar jag banan i alla fall. Ja, jag är ju före nu. Ja, nu klarar jag den. Före. Fan. Långt, skoj. Ja, men några sekunder. Men vem har mest extra liv då? Jag har 10 extra liv. Har du 10 stycken? Adrian. Ja. Du var 7 sekunder före mig. Ja, men det är mycket långt före. I det här spelet är 7 sekunder mycket alltså. Jag har 5 extra liv dock. Secret exit kommer in i spelet. Ja, nu kommer en secret exit, men ja, vi kommer ju ta den, men den tar vi ju inte nu. Ja, det kan man väl. Jag tar den. Jo, man måste ju ta den. Man måste klara. Jag vet, men det har det för betydelse. Spelar ingen roll vilken man tar först egentligen.
Jag kommer ta den först. Jag med. Varför att? Oh my god, jag tog till och med en Starcoin. Det är jag vet inte vad, jag vill ha Yoshi. Det var han jag letade efter. Tack ja, Yoshi, hej. Måste ha en Yoshi för att ta ett Secret Exit? Jo. Nej, ta, du behöver inte han. Jag såg videon förut, vad fan? Jag kollar inte ens, men jag tror jag vet vad sig, eller vänta, i värld 5, jo jag vet vad den är. Den är i Ghost House. Ja. Jag vet att när jag körde det här spelet första gången, när jag skulle 100% det, då glömde jag typ att ta den vanliga exiten i Ghost House där. Så jag letade efter den jättelänge för att få 50 stjärnan på sparfilen. Men till slut såg jag den. Men, jag vet inte ens vart man får den. Det var ju svår nej. Exit. Jag tog den till och med utan Yoshi. Men ja, nice. Fan, den är ju fan asgömd nu. Ja. Aldrig den får mycket vins. Ja, eller gamle vin, please. Ja. Då har vi den kanonen där, ja. Stabilt. Ja, men himla Toad. Han är ganska jobbig. Mario, ja, bad så... news! Du kan, du har gått om Modern Gaming. Det där är bad news. Ja. Dino kör med oss tydligen. Åh oh, nej, nu kommer Toad här. Åh oh, nej. Ja. Dino kör med oss just nu, så det är lite hype alltså. Ja, oh my god, boys. Rekord för streamen. Han kommer fan komma före oss. 18 ja. Tittare. 18? Ja. Vad är det mest vi har haft innan? 19 står det. Står 19? Det står 19. Wow. Det står faktiskt 19 för mig också, så det är... Det är ganska hype alltså, faktiskt. 17 för mig, vad fan har ni wow. för jävla... Men ditt internet är ju långsamt. Vad sa du? Vem är det som har internet från sin megafon från 80-talet, frågar Ölkorn. Det vet jag inte. Det är säkert jag som har jättedålig min. Det kan det vara. Megafon? Mikrofon, hoppas jag att han menar. Aj, är någon som är extra hög, eller vad fan menar han? Ja, det är kanske Ölkorn. Kanske är Ölkorn som har megafonen. Jaha. Vem vet? Alltså, jag... Jag kommer typ... Jag kommer komma sist garanterat. Jag kommer du komma en hel värld efter. Jag kommer vinna, tror jag alltså. Jag är redan klar med normal exit nu. What? Men det är bara att springa höger typ. Ja men... I don't know these levels. Ja, nu var jag till slutet men... Ja, nice. Hur hoppar man av Yoshi? Skaka. Man skakar. Men! Alltså vad fan! Det är stabilt alltså. Okej, okay, men jag tror att det är Dino Crew eller? Mm. Han kommer vinna. Kanske. Adrian börjar bli populär. Han har båda exitarna nu. Ja, Groovies är väldigt populär just nu alltså. Ja, om han har båda exitarna nu så har ja, är vi lika. Ja. Ja, då har han ju 15 sekunder för oss egentligen. Ja, sicken pro gamer alltså. Ja. Ja, Johan kör med dig. Nej, det blir ju, vi ser ju för fan som meddelande direkt. Ah, jo, ja, men han startade ju senare än oss. Ja, ah, just, ah, just det. Det är sant. Det har du rätt i. Så är det faktiskt. Oj, whoops, jag råkar ta en Starcoin. Som inte ens var meningen att ta, men så blev det. Okej, okay, men jag tror ändå att jag kan ha en advantage på den här tornet, för jag har fortfarande ett propeller. Ja, det kan jag hjälpa lite skada. Faktiskt. Ja, nu ska jag starta. Nu tog jag skada igen. Jag är fan noob. Mm. Oh my god, one up. Epic time. Nu har jag 6 liv här. Ja, jag kommer få first death här, för fan. Ja, alltså, tänk om ingen av oss får en death. Jo, jag kommer få den nu. Stabilt. Okej, det var fan asnära att jag fick det seriöst. Men ta, ni har inte raceat det här någon gång, va? Nej, jag har speedrunnat det. Har du alla sett min highlight? Var jo, jo, jo. Har men... du... Alltså, jag är ju garanterat sist här, alltså. Det är ju... Men ni har ju raceat något sånt här, va? Ja, det var Luigi. Det var en blind race det. Mm-hmm. Okej. Okay. 20 tittare säger Ölkorv. 20 tittare för Ölkorv. Wow. Det mest är 18 fortfarande. Och 4 likes. 4. Aj, aj. Kom igen, smash that like button boys. Vi måste få upp till 20 alltså. Tänk om jag skulle få 20 likes på en stream. Jag tror inte jag fått 20 likes på en video. På en video. Jo, på Pokémon. Ja, jo. Pokémon jo, men den är om vi tar en vanlig video då. Jag klarar bossen. Är du klar? Ja. Jag är klar nu precis. Ja, ni är ju mycket bättre än vi är mig. Ganska synka faktiskt. Ja. Jag kom precis in i dörren. Ja. Du gick okay, ja, om mig. Jag stör fan inte ditt eget racer alltså. Mm. Du kan köra mot Dino Crew.
Som har 50 sekunder lay. Ja, det kan vi redan. Vänta, när man klarar av slottet, då kommer man väl till värde 2 egentligen, va? Ja, men du kan direkt. Bara ta till värde 1. Ja, det är egentligen pro gamer move att ta kanonen före då. Ja. Faktiskt, det ska jag göra. Jag dog nästan. Jag tar kanonen nu faktiskt. Jag borde också göra det. Det är pro gamer move. Jag ska in i banan så. Oh! Ja, det är ganska smart, vad fan, det tänkte inte jag. Då måste du inte, du sparar några sekunder faktiskt. Så, nu är jag lite pro gamer här nu. Jag kommer losa tid på det. Ja, kanske. Jo, för jag gick in i vattenbanan direkt. Mm. Max likade det första han gjorde, säger han. Det är bra jobbat alltså. Det är bra. Vilken är like-knappen och den som pekar ner eller upp och undrar ölkorv? Åt mitten som Ogg-Japan skrev, precis. Den brukar jag klicka på så. Och nej, man ska inte savea, det är ju... Nej, jag savear inte. Det är ju noob, alltså om man gör det, egentligen. Ja. Det gjorde jag 2 gånger nu, så jag är dubbel noob. Jag bara spammar knappar, det gjorde jag säkert också då. Ja. Okej, men nu vet man det i alla fall, liksom. Fast jag kommer ju glömma att det är nästa gång, men det är bra. Tar du in i vattenbanan, eller? Du kan se. Jaha, du gjorde... Du kör så, alltså. Som mig. Mm. Vilken bra idé du hade där, alltså. Så ska vi se här. Alltså, vattenbanor... De är tråkiga. Mm, det är de. Ja, de kan man typ inte tappa eller vinna tid på. Det är bara att hålla höger. Typ, ja, det finns ju lite du kan tappa tid på. Om du dör till exempel. Ja. Ja, om man är noob, ja. Ja. Det kommer jag vara, så kanske inte har sagt något. Mm. Jag kör ju fortfarande en propeller suit, jag har inte tappat den än. Har du inte tappat den än? Nej. Har du ens tagit damage då? Nej, med Josh har jag tagit damage. Jaha, jo, okej. Okay. Annars har jag inte det. Nej, det är... What? Jag har typ blivit skadad typ 6 gånger eller någonting. Vad fan har du på med? Jag kör no damage run. Ja. Ja, good luck. Ja. Inte för det här är ett jättesvårt spel, men det är fin musik här. Nej, jag har inte dött än. Hur fan tar man inte skada på det där stället? What the fuck? Ja, men du får åka över. Jag simmade under. Alla fiskarna där. Under? Ja, jag simmade såhär. Det fanns fan inget utrymme för det. Alltså, jag simmade precis i såhär death barrier typ. Ja, fast det var ju golv eller? Nej. Nej, det kanske inte är golv vid något ställe. Nej, det var inte golv där. Aha. 19 tittare nu alltså, det är bra ändå. Är det 100%? Nej, det är bara alla banor i värld 1, 5 och 8. Ja. Det står i beskrivningen till och med, så det är ju suveränt. Ja, men tror du någon någonsin läser beskrivningen? Nej, det gör man inte. Men, ja. Tappade tid på slottet, skulle du med. Hur går man till med? Select world minus, okay. Nej, det är gångetecknet. Det finns ingen gångetecken. Jag vet. Kryss. Gånger! Ja. Vi tänkte ju först köra bara till kanonerna, men det blir ganska kort tid, tror vi. Så. Ja, det kommer ta typ en timme. Ja. Så nu blir det... Jag klarade det i halvete. Jag är verkligen så noob! Oh, vad gjorde du? Jag tog damage. Vad gjorde du? Jag råkade hoppa in i den där flingande koopan istället för hoppa på den. Jag hoppade den bara, okej. Ja, men det är... Det är pro gamer move faktiskt, skulle jag säga. Det är just det som gör båda banorna, jag glömde för mig. Mm, ja, det är ju det. Men det är hype alltså, det är hype. jag sprang in i gubben. Max läste faktiskt beskrivningen skrivande. Det är duktigt av dig alltså, Max. Va? Det tror jag inte på. Nej. Oh shit, I'm gonna die. No, why not gonna die. Okej, okay, bra. Okej, okay, jag dog i alla fall inte på den skiten här då, för den var pinsamt. Jakob Lundin här, tjena. Det var ett tag sedan du var i någon stream alltså. Välkommen. Ja, welcome. Jakob Landin. Dunkmusik skriver Ogg-Japan. Ja, visst. Kanske det. Jag är inte helt säker på det, men ja. Ja, men himla Goomba. Ja, schysst. Jag har en hel bana efter all den. Schysst. Och jag måste möta en Goomba, så nu kan du ta in lite tid alltså. Nej, det kommer jag inte. Jag tappar min propeller suit, jag är ledsen. Noob.
Alltså, jag tycker jag Gab borde kvitta nu, va? Ja, du får... Kanske jag inte kommer sist. Ja. Alltså, ölkorv. Jag måste också slåss mot gumban. Ja, det är bra. Då slösar jag inte så mycket tid i alla fall. Nej, ingen slösar tid. Fast den är lätt, eller? Ja, jo, den är ju, men man slösar ändå lite tid. Men, och så men... får man typ en svamp? Tre svampar får du. Tre svampar, det suger. Ja, tre. Ja. Alltså, det är inte... Det är ju det där var ganska bra speedrun om Eirok. Ja. Har du mött gumban, Tare? Tare? Ja. Nice. Kör ett race på SMO 100%. Nope! Ja, alltså, jag hade kunnat göra det. Alltså, då blir det du och jag i sådana fall då. Vänta, på vilket? New Super Mario Bros. U? Eller Wii? SMO. SMO? Ja, oh, Mario Odyssey, så jaha. Jag hörde helt fel. Jag hörde Super Mario Bros. U. Men så kan det vara. Nej, ja, men... Ja, det hade ju varit... det hade inte varit så... så jämnt, tror jag inte. Ja, jag vet inte, för jag menar... Jag har gjort det. Ja. Jo, men du kom menar... ganska grovt sist på vårt förra... Ja, det är det jag menar, liksom. Tara hade nog vunnit ganska stort. Men... Ja, det är inte helt säkert, för jag vet... Alltså... Nej, jag vet... Jag, som att jag kommer ihåg vart månaderna var. Ja, det är ju det. Det är väldigt många månader. Jag ställer upp asmånga. Mm. Jag 100%. Ja, det är... För de var så jävla... Jättekorkade jävla. Ja, faktiskt. Kör ni med nunchucks eller vad kör ni med Wii-kontrollen? Jag kör Donkey Kong bongos. Nej, jag kör sideways. Alltså, ja, ja. Det är ju alltså det gör ont i tummen. Ja, den här deephanden suger alltså. Nej, den här deephanden är typ bästa deephanden. Jag borde ju kört med Pro. Gör du med mig? Nej, jag tycker det. Tror jag. Man får ont av den, men den är bra. Ja, jag får inte ont. Men du har smal tamb. Afrika. Nej, jag har stor tamb. Du har smal tamb. Nej, men alltså, visst, den är ju lite liten. Starcoin! Jävlar! Oh my god, han tog en Starcoin, boys. Jag borde få så här att jag... Medalj. Du en minut. Medaljong. Vad sa du? Han borde få en medaljong. Ja. Eller för varje one-up så får man en minut mindre på sin sluttid. Ja, men då leder ju Gal för fan. Ja, nej, för sen var inget. Man får en plus. Vi ska dodgea one-ups. Men det blir 3 minuters extra. Dodgea one-ups! Ja. Nej, men där var det. Vilken svår bana här var du. Ja, det är väldigt svåra banor i detta spelet alltså. Otroligt svåra. Värld 9 har väl ganska svåra banor? Ja, jo, värld 9 är svår. Det är typ den enda svåra världen. Eller det finns typ två svåra banor där kanske. Säger jag då. Värld 8 har jag 5 i... Ja, jo, alltså, det är svårt. Men... Inte för den gaming liksom. Eller... Ja, det får vi se. Inte jag kört det här spelet typ någonsin, men... Jag kommer komma djupt sist när jag ska... Ja, den gaming kommer ju vinna, det här är faktiskt... Ey! Jag och Gabby fan asynkar ju! Ja, det är ni faktiskt. Shit, ni är ju... Ja, för helvete! Det är bara att ni har olika dräkter, typ. Annars är det samma skärm. Typ. Ha det bra, Max. Trevlig helg och bra lov om du har det. Vad fan har ni lov för? Vadå, har inte du lov? Nej. What? Jag har det veckan... Nästa vecka. Men påsk är påsk. Inte nästa, nej! Vi har den efter så här påsk. Men det är weird. Ni har ju innan påsk. Ja, vi har ju under påskveckan liksom. Skärtorsdagen. Ja, det kan man ta och säga. Ja. Långfredagen. Ja, jag vet inte varför vi har annorlunda. Det är säkert bara vi här som har det. Ja. I vår jävla... Norrland. Nej, i... Allt över Stockholm. Norrland. Nej, jag är ju före Gab nu! Ja, jag styrger för detta. Don't save, bra. Alltså, jag visste inte att Aron Gaming skulle vara så pro på detta. Ja, det visste ni inte. Men alla 100% är fan. Ja, men jag 100% inte nu egentligen. Aron Gaming kanske är så här bra på 2D-platformers. Ja, det är möjligt. I alla fall på detta. Det är Shovel Knight. Shovel Knight vet jag inte, jag har aldrig kört det, så det har nog varit lite svårt, men... Och nu ska vi till värld 5, alltså. Mm. Redan. Nu kommer ju liksom nivån gå upp på levelarna, nu kan man inte vara dålig längre. Det går typ inte. Nej, så svårt är det inte. Nej, eller det går upp lite, det är inte svinenkelt längre liksom, men... Oj, whoopsie daisy, jag höll på det. Ja, jag sa, man kan inte vara dålig längre nu. Nej,
Jag brukar alltid vara dålig ändå, så. Nej, samma här. jag kommer dö, okej. Jag dog inte faktiskt. Om någon har dött den, då är det faktiskt Ufer. Nej, jag har ingen har dött den. Nej, det är... Eller Dino Crew kanske har gjort det. Ja, Dino Crew vet jag inte. Har du dött den, Dino? Alltså, det... Ja. Han kanske inte kan skriva den. Nej, han kanske är mitt i så här Bowser-fighten nu. Bowser-fighten? Ja. Ja. World record hade väl varit det typ. Nej, kanske inte om man måste köra alla banor. Nej. Men annars så... man kan svinga sig på linjalerna. Ja. Det är coolt. Just man måste ju inte göra det här. Vad behöver man inte? Nej. Det som jag håller på med just nu. Man behöver inte det. Man kan frysa en av dem till is. Kom på det. Jag har ingen is. Jag kommer dö. Oh, man kan bara hoppa upp. Oh. Jag dog. Det kunde man. Vänta, vad gör jag? Jag gick in i ett extra rum av någon anledning. Med en starcoin. Oh my god, vad långt det tar, men man har dött! För att komma in i banan igen! Dog du? Är det? Ja, jag dog. Nice. Det är bra. Haha, Adrian Gaming tror det är extra banan som är ledig. Ja. Ja. Men vänta lite, vill man, när man hoppar på flaggstången vill man väl hoppa långt ner, va? Ja, men snälla, det är ju bättre. Tekniskt sett. Det är coolt att ta extra liv. Ja, men alltså jag kommer inte dö. Nej, för sig. Eller det vet jag inte. Men, jag kommer säkert dö bara på grund av det här, men ja. Oh shit, det här blir lite svårt. Jag måste möta Piranha. Ja, oh, jag vill inte möta det alltså. Nej, jag behöver inte det. What? Jo, jag behöver det. Okej. Okay. Han har dött två gånger, Dino. Varför? Hur kom jag upp här förut? Ja, det är frågan. Oh my god, oh my god, pro gamer move, pro gamer move. Gör så här då. Vad håller jag på? Höger, så. Ja, det gör man, vad fan. Jakob, jag vet inte vad rekordet är på Breath of the Wild 100%, så... du får gärna informera mig om det om du vill. Det vore väldigt gött att veta. Åh nej, Grievous mobbar... ölkorv alltså. Det hände den sjukaste glitchen. Ja. Jag typ fastnade i fiender som jag fröste is eller någonting. Det ser jätteskumt ut. Det kanske är skumt, ja. Starcoin. Oh my god, vad jag pro player just nu alltså. Oh my god. Fuck. Jag triple jumpade in i en starcoin. Ja, jag måste göra den här. Hur fan dodger du piranha planten? Pyro-planten. Ja, den där. Ja, den är lite tuff. Oh shit. Jag dog nästan. Jag är med. Nej. Men snart. Kanske. Oh my god. Pro gamer. Vad gör jag? Okej, bra. Det funkar. Hur då? Det känns som att jag spelar ganska dåligt just nu, men det... Det är nog för att du det gör det. Jag gör hela tiden. Ja. Och jag spelar jag också. Kommer bli wreckad. Jag kommer dö. Jag är med typ på den här banan. Eller nej. Jag tror inte att vi gjorde samma banan. Nej, jag tog den med lila Goop. Okej, alltså, jag kommer inte riskera att dö här faktiskt. Så tänker jag liksom. Det är ett smart. Det blir en mini Mario. Jaha. Vad fan är det här för bana? Jaha, det är den. Jaha, nu känner jag igen. Alltså denna banan är lite nerve-wracking, alltså den som jag kör. Med de här, det var den jag körde också. Ja. Han undrar när kommer Breath of the Wild speedrun. Det kommer inte. Tror jag inte. Jag kan inte ens köra nästa bana, jag måste köra slottet först. Jag tror du kan teleportera dig bakom du vill, men... Ja. Jag hatar den här... jag hatar den sista bossen på World 5. Iggy. Ja, den har varit min nightmare ända sedan jag gick i 50 klass. Vilken är det? Det är han har typ en chainsaw. Du kan komma in skriven noob. Vad är det här? Till vem av oss? Ja, det är ju frågan alltså. Som vi inte vet svaret på. Faktiskt. Det är troligtvis. Ja, jo. Det är ju sant dock. Ja, inte på NHL. Och inte på detta. Nej, inte på detta heller faktiskt. Jag tog en starcoin. Tar du hur många banor är jag för nu igen? Fyra. Nej, är det?
Nej, du är inte en enda bana före mig. Nej, okej. Inte en hel, va? Men snart. Nej, han är en halv. Det är bra. Bara för jag dog en gång. Vad dog du? Vad dog du? Hur dog du, menar jag? Jag skippar power-upen, alltså. Eller sån här lång piranha plant. Vad gör jag? Jag höll på att skippa checkpointen, jag bara tänkte inte så mycket på den. Gör det, det är smart det. Man sparar ju tid faktiskt. Oh my guess. Ja. Jag är Mini-Mario här, jag kommer typ dö. Mini-Mario? Varför är du Mini-Mario? Därför jag har tagit skada. Jaha, typ du menar, Mario. Jag trodde du menar, jag trodde du menar riktiga Mini-Mario. Ja, det trodde jag med. Jag är också Mini-Mario just nu faktiskt, så det är lite läskigt, men det får man... Jamfis, den är inte svår, det säger Jakob Lundin. Vilken? Den är visst svår, den där sista bossen i alla fall. Ja, den kan vara lite svår, jag kommer förmodligen dö på den. Så antagligen det är, han åker typ på en pär, alltså jag har svårt för den ända sedan jag gick i femman. Alltså jag kommer förmodligen dö på den här bossen. Jag skulle klara den med min kompis. Ja. Jag hade problem med den, och det var så här när vi nästan klarade så, och det gick fortfarande inte. Ja. Ja, men det... Vad fan är det med motion controls, alltså? Fast det här är inte ens jobbig motion controls. Nej. Det är bara att du skakar kontrollen. Ja. Inte liksom Twilight Princess, eller vad säger jag? Skyward Sword. Skyward Sword, ja. Jag gillar Skyward Sword controller, så jag kan inte vilja säga något. Ja. Det är ändå liksom nice, typ. Så långt efter Adrian är jag inte. Nej, jag är på bossen nu så. Ja. Jag måste fortfarande köra nästa bana. Kom igen, snälla, säg att jag kan köra den. Jag hoppas vi inte, alltså. Don't save. Jag har inte sparat en enda gång. Jag kan fortfarande inte köra den. Tänk om du skulle få game over då, när du inte har sparat. Ja, men jag har en massa actually. Ja, men... Jag tror inte vi är så dåliga. Vilken svår boss det var, alltså, vad i helvete? Ja, den är inte svår. Den bossen är inte svår.